TV 1000 sender hver dag underholdning i verdensklasse for alle i familien. Alle udsendelser er enten med danske undertekster eller med dansk tale. For dig, som endnu ikke er abonnent på TV 1000, ring nu på telefon 80 30 18 18 og bestil dit TV 1000 abonnement for kun 118 kroner om måneden. Og husk, er du ikke helt tilfreds inden for den første måned, får du hele abonnementsbeløbet tilbage. Numret kan ej nås för tillfället. Var god försök senare. Konvikt sekreterarservice. Jan Andersson är på kundbesök. Kan jag ta ett meddelande? Konvikt, den enda mobiltelefonen med personlig sekreterarservice dygnet runt. Nya Konvikt mobiltelefon från 4 och 9. Most people in the business believe Hyster forklift trucks are the best in the business. But some people still don't know an electric Hyster is as good as a petrol Hyster, or a diesel Hyster, or an LPG Hyster. Which just goes to show, some people don't know how good an electric truck can be. Hyster petrol, diesel, LPG, and Hyster electric. Hyster, the choice that stacks up. Kurt Olssons äventyr, tack. 50 kronor. Ja. Hur länge håller den på? 2 timmar. För 50 kronor? Ja. För 29,50 har jag en Zeta i 14 dagar. Ja. Men det är inte möjligt, kan inte stämma. Har du räknat på det där? Ja, nej, det har inte jag räknat på. Nej, men det är 50 kronor. För man tänker 29,50.